One. No DBS. Då har vi timern submerge om 3 minuter. Var det bäst eller? Jag kör på. Vad är det som Ragnaros som gör det? Det är melee tror jag. Ja. Börja gå ut. Gör han den? Nu kan man gå in va? Gå in, gå in. Ja, han är 20 sekunder på lite. Vi går ut, gå ut, gå ut. Stjärna. Yes. Dipse, dipse, dipse. Vänta, vänta. Ja. Nu gör det. In, in. Nu ska jag lite närma striden. Man har fortfarande inte den buffen. Nu fick jag den bra. Ja, tack. Vi går ut. Ja. Åh, det är PS boys. Håll upp då. Gå inte in än. Oh fuck. Nu, gå in. Nej, inte igen. Fire protection. Ska han göra den? Han har inte gjort den, han har inte gjort den, vänta. Nu gör han den, vänta, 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 vänta. Ja, kör. Stör kvar han med det, Fagana. Ja. Timern är lite off ibland så... Kom igen boys. 45 sekunder innan han försvinner. Vi kan döda honom innan det. Kom igen. Hill på stridsvagn. Ja, vill du ut? Vill du ut? 30 sekunder kvar, jag tror vi kan hinna. Kom igen. Vi gör den. Okej, in, in, DPS. Kom igen, dipsa. Tung DPS nu. Dipsa, dipsa. Big dips nu. Vi kan hinna. 20 sekunder. Kom igen nu killar. Bil på stridsvagn. Platoon, vi ska vara beredd på att gå in om jag dör. Submercha om 8 sekunder. Okej, var beredda på att gå in och gå till måne. Du kommer inte hinna. Heal, knapp, sitt hand. Kost. Gå till måne, Platinus, du kommer få tanka i... Det är fast två. Gå till måne, CC, jag tankar adsen. Döda Sans of Flame. Akta er från de casters. Gatherar dem, gather alla ihop. CC har dem. Oh, it taunt. Bra, Blizzard. Akta Emilis. Det är en som är lös. Platonius, du kommer få tanka honom när han kommer upp igen, om vi överlever. Låt det hela mig, jag bandagerar. Hela inte den du. Okej, okay. Ja, bra försök. Onyx är buff på detta, så är det ingen. Onyx är buff, så har vi det innan.